Hallå och välkomna hit där vi ska tala om ett enat Sydsverige och ett starkt Kultursverige och hur de här två sakerna hänger ihop. Det är ju så att den här storregionreformen inte längre alls är aktuell. Jag tror ni har noterat det. Men det som var stort och mycket omtalat och gick i diket pågår ju sen i vardagen istället. Det vill säga man skapar samarbeten i alla fall. Det samarbete som vi har här på scenen idag kommer att vara Skåne, Kronoberg, Halland, Blekinge, Kalmar och Jönköping. Fem från de här regionerna kommer att finnas på scenen strax för att presentera det goda exemplet. Hur man kan göra. Och temat för dagen, det är ju kultur som är viktigt för oss alla på olika sätt, för oss som människor, tänker jag. Men också rent ekonomiska skäl. Ni vet det här med kreativa näringar, besöksnäringar som är en framtida industri, en viktig bransch vi behöver få rull på. Kulturdrivna näringar. Här använder vi alltså kulturen dessutom som bärare av det här budskapet. Det går att samverka. Jag tror det blir ett spännande samtal. Jag heter Heidi Avellan. Jag är journalist, jag jobbar som moderator och är anställd hos Bonniers på Sydsvenska Dagbladet i Malmö och Helsingborgs Dagblad som hörde hemma i Helsingborg. Det blev lite fånigt. Innan vi går in på själva samarbetsdelen så ska vi ta själva biffen här. Konstnärers villkor. Hur det går att leva på sin konst, få betalt för det man gör. Och Ann-Kristin Nyqvist fanns herren. Vi ringade in det. 1978 sa du att du satt på scenen. Det var helt annorlunda. Hon var kontrollant för Penninglotteriets dragningar. Det är väldigt roligt att du fortsätter komma. Du har en lång erfarenhet här. Ni känner igen henne som socialdemokratisk minister och generaldirektör i Konkurrensverket, SPV, Statens tjänstepensionsverk och Upphandlingsmyndigheten. Så, och här i rollen som utredare i den konstnärspolitiska utredningen där uppdraget har varit att göra en översyn av dels av de statliga insatserna och villkoren för professionellt verksamma konstnärer. Den här utredningen, det blir en väldigt kort sammanfattning. Ni har redan insett det. Konstnär, oavsett villkor heter den är SOU. Man hittar den på regeringens hemsida. Jag tycker att alla som är intresserade av kultur och konst ska gå in och läsa den. Den är väldigt intressant. För vi vet ju vad konstnärer lever för. Men det är ju ändå intressant att få reda på vad de ska leva av. En koppling mellan institutioner och konstnärer kommer ju rätt mycket att handla om här. Varsågod. Tack så mycket. Ja, du har redan beskrivit vad som var kärnan i uppdraget. Professionella konstnärers möjligheter att försörja sig på sin konst. Och konstnär här, det är det breda perspektivet. Kulturskapare. Vi använder begreppet konstnär i utredningen. Titeln. Konstnär oavsett villkor, frågetecken. Frågetecknet är viktigt och ni kommer att förstå varför när jag har presenterat också förutsättningarna för konstnärerna att kunna försörja sig. Uppdraget handlade då om att titta på ett hela landet perspektiv, ett internationellt perspektiv, titta på stödordningarna, ställa dem i relation till socialförsäkringarna. Och det skulle vi göra utifrån de omvärldsförändringar som har skett i samhället och i synnerhet digitaliseringen. Och konstnärspolitiken, grunderna för den lades redan i slutet på 1970-talet. Och det är ungefär 20 år sedan som man gjorde en grundlig genomsyn. Det innebär att det är en riktig lunta som vi har presenterat. Och den behandlar väldigt, väldigt många områden, alla genrer. Så att det är inte djupa beskrivningar av de olika konstarterna. Vi lägger fram ett antal grundbultar för konstnärspolitiken. En är
konstens betydelse i samhället och för den enskilde. Vi behöver konsten för att se vår samtid med nya ögon och få innovation och utveckling. Kopplat till det så har vi konstens egenvärde. Och där gör vi jämförelse med den fria forskningen. Ingen ifrågasätter att vi lägger pengar på forskningen utan att vi riktigt vet om det blir något resultat. Inte alltid samma syn på konstnärspolitiken. Vi ringar också in kopplat då till egenvärdet som en förutsättning också för att konsten ska ha en betydelse i samhället, att vi behöver ha en armlängds avstånd till mellan politiken och konsten och konstnären. Och där vill vi förstärka armlängds avstånd genom det vi kallar för en tillitsbaserad styrning, mindre detaljerad, mera tillit till den som då får de här offentliga medlen. Och kopplat till det, det är alltid ett kvalitetskrav när man får de offentliga stöden. Det är alltså den professionella, kvalitativa kulturen som det handlar om här. Och vem avgör då vad som är kvalitet? Det gör inte staten. Det gör professionen själv i olika bedömningsgrupper. Sen slår vi också fast att det handlar om inkomster för konstnärerna. Inte i första hand bidrag och stipendier. Men med det är inte sagt att vi inte ska ha bidrag och stipendier. De är otroligt viktiga för att vi ska ta vara på den omistliga konsten. Den som inte klarar sig på marknaden. Det var där vi började med de här grundbultarna. Sen tittade vi också på konstnären från ungdomsåren, från barnaåren till man går i pension för att se hur är villkoren. Och det där var väldigt intressant för oss. När vi då tittar på barnaåren så ser vi att redan där sker en sortering av vilka som blir konstnärer. Och det är de som är barn till välbeställda föräldrar som blir konstnärer. Och det här förstärks under skolgången beroende på att den som efter gymnasiet vill bli konstnär kan inte bara som i juristutbildningen börja studera, utan man måste ofta gå förberedande utbildningar för att sen då, som kostar tid och kostar pengar, för att sen komma in på en konstnärlig högskola. Och vi kunde konstatera att vi har en snedrekrytering till konstnärsyrket. Vi lägger förslag också om vad man ska göra åt den snedrekryteringen. Det tänkte inte jag gå in på här. Sen tittar vi på då, när jag då kommer ut som konstnär, välutbildad konstnär, vad möter jag då? Ja, jag möter ganska osäkra villkor. Osäkra anställningsvillkor, projektanställningar. Hälften av konstnärerna har företag. 10% av befolkningen har företag. Men det räcker inte med att ha ett företag. Jag blir kombinatör, både anställd och företagare. 23% av konstnärerna är såna här kombinatörer. 3% av befolkningen i allmänhet. Och sen ska man ju tjäna några pengar också för att få till hyra och mat. Konstnärerna har lägre löner än befolkningen i övrigt och klyftan ökar. En högskoleutbildad konstnär har i snitt en lön som motsvarar en person med gymnasieutbildning. Sen ökar också skillnaderna mellan konstarterna. Så att det blir en spridning både i förhållande till befolkningen och i förhållande till konstnärerna. Sen om man tittar på socialförsäkringssystemet så kommer de inte i åtnjutande av alla förmåner beroende på att man har den typen av anställningsvillkor så att en del faller utanför. Det var problembilden och då tittade vi på vad kan vi göra för att stärka marknaden, och det är både det privata och det offentliga som kan stärka konstnärernas marknad. Vad kan vi göra för att konstnärerna ska nå sin marknad mellan händerna? Vad kan vi göra för att de verkligen ska få ersättning för det de gör? Och då är ju upphovsrätten otroligt central. Vi tittade också på stödordningarna. Hur ska de kunna bli jämlika, demokratiska och flexibla? Och vi tittade på socialförsäkringssystemet. Och det är väl kanske det mest, jag vill säga, det nyaste i vår utredning, det är att vi gjorde en grundlig genomgång av socialförsäkringssystemet och lägger också förslag på socialförsäkringsområdet.
En av omvärldsförändringarna som vi skulle titta på, den är avgörande för konstnärerna, och det är digitaliseringen. Den påverkar. Mycket är positivt, både när det gäller distributionen och när det gäller möjligheten att nå sin marknad. Nya konstnärliga uttryck kan också skapas genom digitaliseringen. Men det blir svårare för konstnärerna. De får väldigt kraftfulla mellanhänder, kraftfulla andra aktörer som de ska förhandla med, och kommer ofta i ett underläge. Svårt att hävda sina rättigheter, svårt att kontrollera att rättigheterna inte överträds. Så att maktförhållandena förskjuts genom digitaliseringen, samtidigt som det konstnärliga skapandet är kärnan i digitaliseringen av kulturella och kreativa näringarna. Så utan konstnärerna blir det inte den skjutsen i de kulturella och kreativa näringarna. Eftersom det ska handla om regionerna så tänkte jag gå rakt på regionerna här och säga några ord om de förslag som vi lägger där. Vi konstaterar att konsten och kulturen är väldigt central för utvecklingen av regionerna. Och det behövs konstnärliga berättelser från hela Sverige. Det tycker vi mycket, det betonar vi i utredningen. Och vi tittar lite grann på också hur man då från statens sida har hanterat det här. Man kan konstatera att vi har haft en landsbygdsutredning som pekar ut kulturen som viktig. Sen när det kommer en proposition så blir det lite kvar av kulturen. Men det blir satsningar i de mest glesa områdena och inget mer. Det finns en forskare i Göteborg, Maria Oskarsson, som har tittat på det här. Och hon har tittat på vad är det som ger framtidstro i en region. Och hon säger att det är förstås infrastrukturen, att den är på plats, att servicen är på plats. Men hon ringar också in kulturen, att kulturen finns där. Och det tar vi också till oss i sammanhanget. Vi hade ett uppdrag att också titta på kultursamverkansmodellen och vad den innebär för konstnärerna. Och där kunde vi då konstatera att kultursamverkansmodellen har varit väldigt positiv för konstnärerna, för den kulturella utvecklingen i regionerna, men också för konstnärerna. Konstnärerna når på bättre sätt sina uppdragsgivare, regionerna är viktiga arbetsgivare, regionerna är viktiga strukturhållare. Och konstnärerna har också kommit med i kulturplanerna på ett tydligare sätt. Så att vi drar slutsatsen att det här är ett bra system. Och vi lägger också förslag om att man ska fylla på med lite mera statliga pengar i den här apparaten. Jag sa inledningsvis att en av grundbultarna i våra förslag, det var att vi skulle ha kvar armlängds avstånd givetvis, men att vi skulle gå mot en mer tillitsbaserad styrning och innebär att regelverket ska vara mindre detaljerat. Vi drar konsekvensen när det gäller stödordningarna som jag nu inte går in på. De gäller ju hela riket förstås, alla hela riket, men jag går inte in på dem. Men också när det gäller statens styrning inom ramen för kultursamverkansmodellen så menar vi att man bör ha en tillitsbaserad styrning. Man bör inte facka in de olika konstarterna utan lämna det till regionerna. Och det gäller generellt inom konstnärspolitiken att vi vet ju inte vad som är morgon är de konstnärliga uttrycken. Cirkus har kommit in, spel kommer in, olika hantverk har idag blivit konst, ljus, mask exempelvis. Därför vill vi att det ska vara ganska fritt i de olika reglerande dokumenten. Sen kan regeringen alltid styra specifikt inom ett visst område vid en viss tidpunkt. Vi lägger förslag generellt som också gynnar regionerna.
jag kanske inte sa hur mycket pengar vi tyckte, 25 miljoner, jag kanske sa det, som gynnar regionerna. Vi pekar ju ut mellanhänderna där centrumbildningarna är centrala. Så att där finns en infrastruktur och det tycker vi att den ska fyllas på. Den är viktig för konstnärerna när det gäller råd och stöd och samverkan med andra aktörer, kan vara kollektivverkstäder, och det här med att bygga regionala noder tycker vi är viktigt. Vi lyfter också fram civilsamhället i form av arrangörer och konstbildning och lägger ytterligare förslag i de delarna som är viktiga. Vi lyfter fram residensen, både de internationella, de nationella och de regionala. De har varit framgångsrika och de är viktiga för kulturlivet. Sen på några specifika områden så fyller vi också på med förslag om mera pengar. Och det är det vi kallar för de offentligrättsliga regelverket, och där ju MU-avtalet finns och där vi fyller på med lite mera pengar för att man då ska kunna ersätta konstnärerna. För lite tycker KRO, det är alltid för lite pengar i kulturpolitiken. Så att det finns ett helt paket kring den regionala. Men jag ska också säga ett problem som man ju alltid lyfter, det är att konstnärerna bor i storstäderna. Men digitaliseringen medför att konstnärerna blir mycket, mycket friare, vilket är en möjlighet för regionerna. Så att kultur och konst i hela landet är väldigt viktigt för att vi också ska få ett sammanhållet Sverige och att vi också ska kunna dra nytta av digitaliseringen exempelvis och kulturella och kreativa näringar. Nu ska jag runda av och säga att en annan slutsats som vi drar med det här frågetecknet, det är att konsten och konstnärerna måste få ett större erkännande bland politiker och den politiska nivån för att vi ska kunna få en bra kulturpolitik. Tack, och vi ger dig applåden. För jag står här och får lite känsligt skoskav. Jag var så ivrig att komma igång. Jag tycker det här är så spännande. Så jag glömt att säga, det är viktigt. Det här spelas ju in, det tas bilder och det livesänds. Det här kommer att användas i efterhand, det här materialet. Alla bör vara medvetna om det. Uppriktigt om ursäkt, jag skulle ha sagt det på en gång. Ann-Kristin, innan du går någonstans så vill jag bara veta, var det någonting som, vad var det som förvånade dig mest? Man gör ett väldigt omfattande arbete, det är otroligt imponerande, svårt att sätta sig in i det. Blev du överraskad av någonting ni upptäckte? Ja, jag tror nog att villkoren, alltså både arbetsvillkor och lönebild, där bekräftar vi ju vad konstnärsnämnden har tagit fram i sina inkomstundersökningar. Men det var nog sämre i förhållande till befolkningen i övrigt. Och sen det här när det gäller de sociala förmånerna, att man var utanför när det gäller SGI, när det gäller arbetslöshetsförsäkringen och den tickande bomben, pensionerna. Mm. Det här skyddsnätet som är så viktigt för oss alla. Du talade om snedrekryteringen och pekade på välbeställda föräldrar att det kostar innan man hamnar där och att man därför behöver det. Men uppriktig fråga, jag tänker, finns det inte också en klassdimension här helt enkelt på grund av just det du beskriver, att man vill ha trygghet, och om man kommer från förhållanden där man faktiskt har fått lite tänja på slantarna, så är detta med ekonomisk trygghet ännu viktigare, eller är det en fördom jag dras med? Jag tror inte att många ungdomar, de möter inte såna miljöer där de ser möjligheten att bli konstnärer. Så att jag tror att det är ett skäl. Du kan ha rätt också i det här med otryggheten, men det måste man ju också jobba på så att man får en ökad trygghet. För att om konstnärspolitiken och kulturpolitiken ska ha legitimitet, så måste den ju spegla hela samhället. Annars har den inte legitimitet. Stort tack, Ann-Kristin Nyqvist. Och jag tänker be regionernas representanter kommer upp på en gång. Jag presenterar er i takt med att vi kommer igång här. För det handlar ju alltså om kultur i hela landet. Och temat här är samarbetet i Sydsverige.
som är viktigt för hela Kultursverige. Om jag börjar närmast mig här med Emma Gröndahl som är ordförande i Driftnämnd Kultur och Skola, det är liberal och från Region Halland. Kort, vad var din tanke när du fick den här utredningen? Vad känns allra mest angeläget ur ditt perspektiv? Jag blev väldigt glad då när jag fick utredningen, för på något sätt det jag tycker är allra finast med kulturpolitik, det är ju att det är ett armlängds avstånd när det kommer till kulturfrågor, för det är så viktigt, inte minst för yttrandefriheten. Och att just att man lyfter fram att den ska bli ännu mer tillitsbaserad, man ska överlämna den mer till professionen och kanske lägga in mer i samverkansmodellen också, inte ta allt för mycket utanför. Det var någonstans där jag kände att ja, men här är vi på rätt väg. Och Ivar, vänster längst bort, ordförande i Kultur- och fritidsnämnden i Region Blekinge och socialdemokrat. Vad var din så här första aha-känsla? Ja, de bekräftar ju i alla fall den här känslan vi har haft tidigare om social snedrekrytering till exempel. Det är ju liksom något som vi har känt men inte riktigt liksom haft tydligt framför oss. Den ena delen, den andra delen är väl också att konstnärers villkor har riktigt usla periodvis, eller i alla fall i vissa konstområden. Känns det som att en snedrekrytering, är det någonting du kan påverka regionalt eller ni kan påverka i en region eller är det på ett annat håll? Ja, det är klart att vi kan påverka det delvis regionalt. Vissa saker kan vi inte påverka. Estetiska ämnen i gymnasiet till exempel, det är inte en regional fråga, men vi har folkhögskolor, har egna konstnärliga utbildningar som vi delvis kan ha inflytande över. Men sen handlar det också om naturligtvis att vi ser till att våra samarbetspartner regionalt följer MU-avtal och liksom att liksom schysst konstnärspolitik liksom regionalt. Det är ju självklart. Jättebra. Maria Ward, ordförande i kulturnämnden i Region Skåne och socialdemokrat. Din take på den här rapporten? Den bekräftar en bild som finns ute i regionerna som jag känner mig väldigt bekväm med. Den bilden som den visar, för det är med både tillitsstyrningen, armslängdslucka, snedrekrytering, utbildning och regionernas roll att kulturen är en utvecklingsfaktor. Att man trycker på det och visar på det i utredningen, det tycker jag är jätteviktigt. Ingegärd, som vi har näst längst i kanten här, vice ordförande kulturnämnden, landstinget i Kalmar län och centerpartist. Mm. Din reaktion, vad kändes angeläget? Ja. Jag bekräftar ju det här de tidigare har sagt här, men en sak som jag vill lägga till då, som inte jag nämnde tidigare, det är den här 1%-regeln vid ny- och ombyggnation. Det påverkar ju konstnärens möjlighet att försörja sig, att få ett större projekt så att säga, att jobba med under en längre tid. Och vi har i länet tagit fram en policy för det här och vi har fått de flesta av kommunerna med på banan också, att man har en policy där man tar beslut att bygga nytt så, eller bygga om, så ska man ha med 1%. Det är alltså den här offentliga utsmyckningen, ja, precis, vi talar om. Mm. Och det tycker jag är en viktig sak för konstnärer inom de arterna då, så att säga, som det gäller. Vilket ju också är något utredningen säger, att de som erbjuder ska se publika möten och arbetstillfällen ska ses som integrerad del av konstnärspolitiken. Mm. Och det här är väl typiskt en sån. Ja, det tycker jag är jättebra. Mitt i det hela, Malin Olsson som är moderat regionråd och ordförande, jag måste läsa innantill, i nämnd för arbetsmarknad, näringsliv och attraktivitet. Jag skulle gärna se ditt visitkort. Det var mycket på dina axlar. Långt, ja. Region Jönköping. Din tanke? Dels så gillar jag det här att inkomster kommer före bidrag, att man ska få ersättning som konstnär för det man gör och inte stå och falla med stipendier. Sen så konstaterar jag att den här utredningen, det här ligger helt rätt i det som vi själva inom vårt sydsvenska samarbete har tagit fram, nämligen ett sprillans färskt positionspapper. Ett enat Sydsverige skapar ett starkt Kultursverige. Och där vi också lyfter fram som en särskild prioritering att just konstnärer och kulturskapares villkor behöver stärkas och att vi vill arbeta för det kontinuerligt i det här sydsvenska samarbetet. Så att vi i Regionsamverkan Sydsverige här i kulturutskottet ligger faktiskt före utredningen till och med.
Det är, vi kommer att titta lite mer på det här positionspappret, men först, alltså vad, ni samverkar, det är faktiskt så att det är ytterligare en region. Om det är någonting man vet om samverkan så är det ju att det är krångligt. Vi kommer till det alldeles strax, men först, Emma, vad är poängen? Varför är det bra med samverkan? Vad kan ni se liksom som styrkan och rikedomen, tycker du? Ja, men precis. Alltså för någonstans tycker jag man alltid måste börja liksom hos den enskilda medborgaren. Vi vill ju alltid att alla skattemedel, allting som vi har, ska ju liksom genereras så att man får så mycket kultur som möjligt för pengarna. Oavsett då om man heter Anna Borg i Jönköping eller Hassan i Laholm eller Kalle i liksom Eskils, inte Eskilstuna, det kan också vara även om de är utanför Sverige. Sydsverige. Eslöv tänkte jag nog mest på. Men, allt är en fråga om perspektiv. Precis, precis. Och då tycker jag så här att om vi ska kunna göra så mycket liksom kultur, kunna liksom göra så mycket kultur som möjligt, så måste ju vi på andra sidan vara så effektiva med det som vi faktiskt gör då, det som är administration och det som är lite runt omkring. Och där ser vi ju bland annat att vår danssamverkan, att istället för att det är 6 stycken olika sällskap så går man ihop. Man kan göra, man gör exempelvis en gemensam satsning där man kan turnera runt och visa då samma produktion men på flera ställen. Det är klart att det blir mer effektiv användning av de pengarna vi har. Och sen tycker jag alltid att det är så här extra härligt, för alla vi är inne i rätt så nördiga när det kommer till samverkan. Och när man då ser att vi ska prata om biblioteksstrategin och det har liksom trillat ner så långt i organisationen att de som jobbar med det säger så här: nej, vi vill inte gå med i Västra Götaland och prata om det här, för där har vi inte en uppbyggd samverkan. Det är bättre att vi jobbar och pratar inom sydsvenska samarbetet, för här känner vi varandra redan och här har vi en tillit. Då kan vi komma mycket längre fram snabbare, och det blir också mycket bättre för den enskilda medborgaren. Hur sätter man igång ett sånt här samarbete? Vad gjorde ni? Ja, vi fick ett uppdrag. Säger jag. Så här. Nej, men det blev en diskussion. Jag tror, alltså, utifrån det här med storregioner så mynnar detta ut att det blir ett regionförbund i södra Sverige. Så det är inte bara inom kulturområdet vi samarbetar. Och i och med det här är förankrat i våra regionstyrelser i alla 6 länen, så är det också så att vi har en styrka som kulturpolitiker att driva det här arbetet. Och uppdraget är ju det vi har jobbat fram med, ett enat Sydsverige, skapa ett starkt kultursverige. Så det uppdraget har vi inte fått. Vi har fått uppdraget att utveckla, att formulera det. Ja, formulera det. Och då ska vi veta att det här är 25% av Sveriges befolkning. 26 till och med. 26% till och med, du har räknat. Ska, alltså, ska vi inte slarva bort det? Nej, men det ska vi inte göra. Men, och att vi behöver, för att utveckla kultursverige, behöver vi alla röster och inte bara storstadsperspektivet. Och det här är saker som på något vis ändå är lättare att säga, för ingen är ju, jag menar, någon däremot att vi ska samarbeta och att kultur är bra och att hela Sverige ska vara med och sånt. Men lika fullt, förlåt en journalist, men det brukar ofta ändå vara lite komplicerat när man gör det. Hur gjorde ni det? Vi satte oss ner och började fundera. Egentligen ska man säga så här, vi tittade på tillitsbristen i det vi arbetar med idag. Vi hade 6 olika regelsystem, och sen så började man fundera över, ja, ta den konstnärspolitiska aspekten av detta. Hur ska man navigera som fri konstnär i ett sånt system om man nu vill arbeta i Sydsverige? Alltså vi började skapa liksom en karta för det här. Och sen insåg vi ganska snabbt att vi hade väldigt snabbt kom vi fram till liksom en gemensam grundhållning i detta. Och sen började liksom det riktiga arbetet kring det hela. Sen måste man ju ha kul, och alltså att man måste tycka att det är roligt att prata om såna här saker i ett sammanhang. Men det var väl egentligen början till det hela. Jag måste strax, Emma, men Ingegärd från Kalmar län, och nu säger jag inte, jag har inte räknat vem är absolut störst och vem är absolut minst, men ofta är så här samarbeten, någon är lite mindre, har en svagare position från början. Var det Kalmar? Nej, det tycker jag inte, absolut inte. Nej. Om det hade varit Kalmar, hur agerar man då? Hur blir man, för det förutsätter väl att alla har samma specifika vikt, att man, ja, har liksom tyngden i sammanhanget. Det tycker jag också. Och vi har ju en lång erfarenhet av samarbete med en del av länen här. Kronoberg och Blekinge har ju jobbat tillsammans länge inom exempelvis film och dans. Och det har vi ju en erfarenhet av som vi tycker det har gett oss mycket. Det har inte varit helt, det har ju funnits krokar på vägen, men vi har ändå sett att det har gett mervärde för
människorna som bor i våra län, människorna, de som jobbar, kulturarbetarna. Och vi har fått absolut mycket mer för pengarna, så att säga. Så att det, på så vis har vi... På så vis har vi sett att det har gynnat oss tillsammans. Och det har vi spunnit vidare på. Emma? Ja, jag vill egentligen bara så fylla i det Ivar sa. För jag tror att en sak som också varit så bra med det här samarbetet är ju att vi samarbetar på alla olika nivåer. Och det tror jag också är en framgång med det. Att det är både vi som är politiker som jobbar ihop. Det är tjänstepersonerna som är liksom förvaltningschefer jobbar. Det är regionala chefer nere på i de olika liksom enheterna. Och att vi jobbar parallellt hela tiden. Att det inte är att det är bara vi politiker som har bestämt. Och så finns det liksom inte legitimitet på andra nivåer. Det tror jag också har varit en sån bra grej som har kommit fram. Men också då att det är så förankrat. Liksom. Vi har antagit här i regionfullmäktige. Man vill ha det här. Det handlar om inte att vi har suttit ner och bara vi gillar varandra och när vi fikar. Så att därför ska vi göra det här. Det handlar ju inte om det. Utan det handlar om att funktionerna som vi besitter tillsammans är så här. Men om vi gör det här så kan det bli så mycket mer och mycket bättre kultur för medborgaren. Sen tror jag det är bra att man gillar varandra när man fikar. Ja. Det tror jag också. Nej, men att, jag menar, vi är ju faktiskt människor och kultur är väldigt mycket... Men inte enbart det. Nej, absolut inte. Jag vill verkligen inte dra det argumentet. Malin har bett om ordet och Ingegärd. Ja, men jag tillhör ju ett parti och en region som var ganska skeptisk minst sagt till de här storregionerna när de var på tapeten. Men stora skillnaden här är att detta är ju inte tvångsäktenskap. Tvångsäktenskap är ju sällan bra varken för individer eller i politiken. Men här samarbetar vi ju uttryckligen därför att vi själva har valt det. Och också om vilka frågor som vi själva har valt. Och då gör ju det lättare. Vi har ju olika styrkeförhållanden som du lite var inne på. Vi har olika förutsättningar. Men det gör ju också att vi kan samarbeta kring de frågor som vi själva väljer och ser vinsterna med att ha ett gemensamt samarbete. Men det kräver ju förstås en hel del timing när vi ska göra det. Men jag tror att just den här frivilligheten gör att inte heller blir lika bevakande mot varandra. Jag tror det är stora vinster med just det. Hur hanterar man då faran i att det blir verkligen minsta gemensamma nämnare, frågor vi som är lätta att komma överens om och det som kanske är viktigt på riktigt, det vet jag ju inte alls, jag vill inte påstå att ni skulle ha slingrat det på något vis, men att det som är komplicerat, att man lämnar det lite åt sidan, för det är ju roligare att lyckas än att inte lyckas. Vad tänker du, Malin? Nej, men man får ju börja med de saker som alla på något sätt ser att det här är vi färdiga för att gå in i ett samarbete precis som vi är med dansen nu. Och det finns ju flera områden inom bild och form. Där har vi också gett ett uppdrag att man ska kring samtidskonsten samarbeta. Biblioteken är ju också i sin linda. Men där har vi ju överlåtit åt tjänstemän att jobba fram. Men jag tror just den här tajmingen att det är där vi själva är redo och vi är lite grann ungefär på samma nivå och vi ser att de sakerna skulle vi vilja. Och vi har ju som sagt andra sådana här samarbeten inom olika områden. Jag sitter själv med ett utskott med regional utveckling och då är det de frågorna när det gäller arbetsmarknad och så vidare. Och det finns infrastruktur som var ännu före oss och där man har haft stora vinster med att ta fram ett gemensamt positionspapper för att också tala med en röst. Det är ju det som är en styrka när 6 regioner med 2,6 miljoner som vi är talar med en röst gentemot flera parter, till exempel i vårt fall kulturdepartementet. Så är det en styrka. Mm. Ingegärd? Jag kommer tillbaka till ett exempel på samarbete som Kalmar län och Kronoberg län jobbar med och Blekinge blir det också då, våra regionteaterna. Vår teater i Kalmar, vi har teaterchefen här, Mia Karlsson. De är utan lokaler nu på grund av om- och tillbyggnad. Alltså ska få nya teaterlokaler. Och på något vis så känns det väl som att det har varit ett större och enklare samarbete att samarbeta med Kronoberg Blekinge nu. Då, alltså vi är ju på samma båt, vi är inne på samarbete. Och det har ju hjälpt vår länsteater att sätta upp uppsättningar, använda lokaler, samverka med personal och så på ett helt annat sätt. Jag tror att det känns enklare att vara en part så att säga i det här arbetet. Ivar? Ja, alltså, man får inte tro att det är inte så att kulturarbetarna och våra institutioner inte har samarbetat tidigare. För det gör, men det har inte funnits någon riktig legitimitet för det.
Och det finns idag. Det innebär att vi har i alla fall gemensamt sagt att inte bara det att vi uppmuntrar, vi uppmanar också till liksom ett tätare samarbete. Och jag är helt övertygad om att det kommer att ge betydligt, det kommer ge mer kultur och det kommer framförallt ge högre kvalitet för Sydsverige. Men sen det som några andra var inne, Malin var bland annat inne på det här, det är ju också en röst, vi har ett system som vi kallar för samverkansmodellen. Och den är en tillitsmodell den också som vi ibland haltar lite på olika sätt. Och det är klart att vi vill vara en starkare röst i Sydsverige när det gäller liksom i den nationella kulturpolitiken. Det är ju ganska självklart. Maria? Nej, men det här, om vi också går ifrån vår egen och tittar ur utredningen som är gjord med konstnärernas villkor här, blir ju en... Alltså vi tar ju bort länsgränserna eller regiongränserna. Och det blir ett intresse. Alltså det är ju inte så att vi har pekat med hela handen och att bild och konst och dansen var ju ett sånt här initiativ som kom att dansen är av intresse och det vill man ha i regionen. Olika danskompanier och Skånes dansteater. Så här kommer ju folk eller konstnärer själva när det är vår tur att komma in i det här. För man får faktiskt också kollegor som man inte har haft tidigare. Alltså man får, hela tiden blir det ju också ett kompetensutbyte som stärker hela det här södra Sverige och stärker framförallt kulturen och konstnärerna. Ska vi titta på det här positionspappret? Malin har redan lite introducerat oss i det, men ni som inte har hunnit läsa, det innehåller tre gemensamma kulturpolitiska prioriteringar där ni har ett, Sydsverige lockar, dynamiskt och öppet med internationell lyskraft. Två, svårt med fingrarna, Sydsverige samverkar, en kulturpolitik som stimulerar samarbeten och Sydsverige tillgänglig gör ett gränslöst Sydsverige tillgängligt för alla. Och det är lite fint, men det kan också betyda vara lite till intet förpliktigande kan man ju säga. Hur fyller man det här med innehåll? Vad betyder det egentligen? Och det här är en fråga till er alla, för ni står alla bakom detta. Vem vill ta en punkt och fyll den med själ? Dynamisk Maria. Och öppet med internationell lyskraft. Ja, men då kan vi börja med till exempel kulturella kreativa näringar som vi är väldigt duktiga på. Vi har en gemensam utbildning när det gäller där kulturen är resans mål som började i Skåne, Blekinge har gått den och nu är det hela södra Sverige, då är det kulturchefer och näringslivschefer som går den, arrangeras av Lunds universitet. Till exempel, vi har våra internationella residens. Många av våra stora institutioner ligger ju gräns, alltså lärande länsgränserna. Vi har Bromölla, nu IVU Center, vi har Vannås som är väldigt viktigt ur konstnärs konstnärerna och liggande besöksmålen. Dynamiskt öppet med internationell lyskraft. Ja, där har jag två exempel på det. Jättebra. Vem vill ge klä begreppet Sydsverige samverkar? Vi har talat om det nu, men vad står det för egentligen den här rubriken? Den finns i ett positionspapper. Vad betyder den här? Är det Ivar? Ja, jag kan, alltså, utifrån mitt eget perspektiv i lilla Blekinge då, så vi har ju länge haft institutioner tillsammans med andra regioner. Så det är liksom ingen, det är bara att fortsätta den resan. Om det sen innebär att det ska bli färre institutioner eller det ska bli fler, det kan man liksom inte riktigt säga idag. Men det är ju, vi har ju upplevt att det finns avigsidor med detta. Det är ju självklart. Alla vill ha... Nämligen. Ja, men att ha en institution i sin stad eller... Det vill man gärna. Det vill man gärna ha. Mm. Och då är det ju liksom en viss dragkamp kring det. I det här samarbetet och samverkan så innebär det ju faktiskt att vi kan fördela institutioner på ett rimligare sätt. Vi har ju ett ganska stort dilemma i Sverige idag att merparten av kulturinstitutionerna är koncentrerade till en stad. Och vi försöker ju då skapa liksom stabila, livskraftiga institutioner utifrån vårt lilla perspektiv. Så att jag tror inte den delen är inte egentligen så komplex egentligen, för den processen har varit igång i
15 års tid. Du fick den staden att framstå som Voldemort, som man inte nämner vid namn. Precis. Så. Kunde vara så. Kunde vara så. Sydsverige tillgängliggör, vad menar ni med det? Ja, jag kan ta. Jag är själv uppväxt i Virserum som ligger mitt i Småland kan man säga, i Kalmar län, men en mil till Kronoberg och en mil till Jönköping. Där finns tidningsgränserna är knivskarpa. Vi vet ingenting vad som händer en mil bort för vi har inte samma tidningar. Alltså bara en sån sak att man synliggör hela regionens kulturutbud i media. Nu är det sociala medier som jobbar också med och digitalt. Men där tycker jag också en sak om tillgängligheten. Att människor vet vad som händer på andra sidan länsgränsen i en sån bygd. Eller i hela regionen. Då. Sen tänker jag också på att vi genom den kraft vi har som en stark region då kan skapa och ta till oss större ensemble, större verksamhet. Vi kan göra mycket mer tillsammans och på så vis få människorna som bor och lever ett större utbud och också kulturutövarna få en större marknad eller arena att jobba på. Och det tycker jag. Du vill lägga till något, Maria? Nej, jag vill också lägga in ett annat perspektiv i det här. Att inte bara ta emot utan vi får också en bättre kunskap. Vi gör gemensamma kulturvanundersökningar till exempel. Tidigare gjorde vi i Skåne bara, men nu gör man det i hela södra Sverige. Hur når vi då ut till alla? Vad är det vi missar? Vi får ett bredare kunskapsunderlag med ett gränslöst samarbete också. Jag ser klockan på ett sätt som ni inte ser, då blir man lite så. Jag vill ha med lite framtidsperspektiv och ett perspektiv som måste finnas med i era framtidstankar är att 9 september kan saker bli på ett annat sätt. Valet gäller ju faktiskt också er politiska nivå, även om man ibland vill glömma bort det när vi talar om val. Vad ska hända framåt? Vad vill ni om ni får möjlighet att fortsätta detta? Men jag börjar med dig, Malin. Nej, men jag tror inte att valet på något sätt kommer förändra det här samarbetet. Är det liksom institutionaliserat? Ja, det är det ju. Både därför att vi har ju helt olika majoritetsförhållanden redan idag, de här 6 regionerna. Och vi är ju med både från majoritet och från opposition i samverkan. Så att jag ser det som en garant för att det kommer inte förändra någonting, valet. Toppen. Och då, Emma, vill jag att du ska berätta. Vad är tanken? Vad vill ni med framtiden? Men alltså, nu måste vi ju se till, precis som du säger, att allting det här, att detta inte blir någon liksom hyllvärme på något sätt, utan att vi verkligen liksom ser till att vi jobbar med det på alla olika nivåer, att vi får en större internationell närvaro här, att vi tillgängliggör kulturen för fler, att vi kan faktiskt göra att fler kultur eller fler invånare nås av kultur, både ung och gammal, nyanländ och har bott länge i Sverige. Och det är det som är någonstans det vi måste verkligen jobba stenhårt för nu och på alla olika nivåer fortsätta driva det arbetet framåt. Vilka blir den största utmaningen i detta? Finansiering. Möjligen. Möjligen, alltså när vi pratar om kultursamverkansmodell, att vi behöver in nya pengar i modellen från staten. För regionerna lägger in, men det är så här när vi står inför samhällsutmaningarna att vård, skola och omsorg, så är det ju inte så att kulturen står högst, vilket vi vill ha, eftersom det bygger på yttrandefrihet och demokrati. Så vi vill ju ha kulturen högre på dagordningen, men vi kan också glida tillbaka eftersom det inte är det som är det prioriterade på agendan. Det vill säga man måste kämpa för detta. Vi måste kämpa med detta hela tiden och vi är ju garanten för demokratin. Precis. Och det är ju verkligen och kopplingen till den regionala utvecklingen, hur otrolig viktig kulturen är för att utveckla de regionerna som vi faktiskt bor i. Och att den här kulturen alltid är bryggan mellan de olika politikerområdena, men framförallt precis som du säger, för yttrandefriheten. För kulturen ska utmana oss, kulturen ska göra oss förbannade, kulturen ska göra att demokratin faktiskt fortsätts att utvecklas. Mina vänner, vi har Iva Wenster, Ingegärd Petersson, Malin Olsson, Maria Värd och Emma Gröndahl. Stort tack för inblicken i er tillvaro. Tack! Tack.